Vadå? Jag sa det att, vet du vad som kommer nu? Vad som kommer nu, det borde vara porrfilmen. Nej, men nästan i och för sig. Du menar barnprogram? Just det. Hej alla barn, hej. Jag heter Gumf Gumf Dwida. Och jag heter Daff Daff Doro. Åh, vad det känns skönt att sitta här i den stora skogen och titta på naturen med dig, Gumf Gumf Dwidam. Ja, Daff Daff Dorum. Precis så känner jag här inne också. Nej, men titta där, Daff Daff Dorum. En mu. Nej, men titta. Det är en ko. Ja. Och ko, alla barn, börjar på K. K som är kapitalist. Nej, men titta där, Daff Daff Dorum. Hej, Gumf Gumf Dwidam. Hej, Daff Daff Dorum. Nej, men hej på dig, Ratta Ratta. Åh, vad det känns kul att du kommer hit. Men vad gör du här i skogen? Jag har flytt från den nedsmutsade storstaden med dess kalla attityder och orättvisa klassamhälle. Åh, det där lät verkligen äkta. Ja, verkligen. Men titta där! En bil! Stopp, och så fint! Stopp, Gumf Gumf Dwidam och Daff Daff Dorum. Gå inte för nära. Bilar är farliga. Ratta, ratta. Den här bilen påverkar mig negativt. Jag känner mig ilsken. Bra, Gumf Gumf Dwidam. Det är så vi alla ska känna inför bilar. Vad känner du då, Daff Daff Dorum? Du är så tyst. Jag skäms. Jag har åkt bil en gång. Daff Daff Dorum. Oj, jag tyckte om det. Men Daff Daff Dorum, vad är det som gör att du tycker att det är så roligt med bilar? Jo, för det var jag och min kompis Kenneth och hans syrra Lisen som satt i baksätet. Och då tog Kenneth av Lisen tröjan. Hur då? Så här, Gumf Gumf Dwidam, hjälp mig ta av tröjan. Okej. Ratta, ratta! Du har ju ingen BH på dig! Nej, den har jag främst! Nu blir det kul!